Du kan vara där du står nu. Det blir jätteperfekt. Ja, gör det. Och så, om du kommer lite sent med länge in, tänker jag. Så, och så den här får du flytta nu, för att du flyttar ut den, för att den kommer vara i vägen när du ska springa fram. Du satt typ över en tvärg, andra benet över, och så ihop med benen, Lina. Så, och så hade du striptag på henne. Med ena handen, tror jag. Och bet i andra. Ja, men just när du kommit så långt så att du satt och ströp. Du satt och ströp. Det är där du är nu. Egentligen i början så började det väl mest med att man fick ställa upp för att man var kompisar till alla skitprojekt han hade som ingen annan ville ställa upp på. Men det har ju blivit roligare. Och det har blivit mer och mer. Så jag vet väl inte om han är jämfört kanske att jobba med andra, men har man ju bara jobbat med honom i princip. Men, och det har väl varit mycket improvisation. Så nu är det väl första gången med ett riktigt manus. Och det har ju varit tufft. Riktiga skådisar som är skitduktiga. Så jag har varit många nervösa kvällar. Titta på mig! Jag vill att du ska säga att du inte kommer att bli ett problem för oss. Jag kommer inte bli ett problem. Jag är bara här för att jobba. Jag behöver verkligen det här jobbet. I korta drag handlar det om en lagerlokal som ligger ute i hamnen där det händer mystiska saker med städarna. Det är någonting fel med ljuset och folk får kraftiga migränanfall och försvinner när de är nära det här ljuset i källarlokalen. Lika mycket ångest själv när jag filmar så här, bara inne i det. Fan bra det var. Skitbra. Grymma bägge två. Jag måste gå och klippa där bara till noll tårar. Ja. Stört flod. Ja, ja, ja. Jag har ju Jenny att klippa till också, så att det kommer ordna sig. Nej, men fan vad bra. Var det någonting ni tänkte på? Var det någonting? Det enda är att jag liksom kände inte att jag kom in på rätt ställe i texten riktigt där. Men det har du ju en chans till i din närbild sen att rätta till. Ja, att vi ligger på dig. För hennes del, för din del. Det kändes inte som det var något fel. Jag vet inte om man skulle ta bort det där, vad är det som är så hemskt? Ja, fan vad det vi pratade, ursäkta, det var det vi pratade om innan. Jag skulle inte säga det. Alltså, det var så. Nej, jag tänkte på det också, men så tänkte jag säger ingenting nu eftersom det ändå inte var din närbild, så tänkte jag skiter i det. Vad men var det du ville ha? Att du bara säga vad är det du inte vill berätta? Vad är det du inte vill berätta? Ja. Vad är det du inte vill berätta? Vad är det du inte vill berätta? Lina ska nog bara fixa något på toaletten. Men det funkar med att torka tårarna och det här blir lite. Nej, fick en hemsk smäll. Det är bra. Nu kommer det fram, nu kommer det fram. Du får skilja på regissören, det är regissörens idéer. Jag bara gör vad regissören säger. Han som är sån lejävel. Nej, men det är viktigt att sätta tonen nu i början, att man har en stark inledning. Liksom. Man presenterar vilka de är, att sätta huvudpersonen i så stort underläge som möjligt i början. Så att man får sympati för huvudpersonen, det är viktigt. Då är mycket vunnet. Jag tänkte att de skulle få sympati för mig och känna att den här chefen, hon har det inte lätt. Nej. Det är lite Marlon Brando, scene stealer liksom. Men det är du som är skurken, du ska inte tycka om dig. Så här, ja, men det skiter han i. Det är en skräckfilm, den är alltså mer humorbefriad än de tidigare för att lägga mer fokus på skräcken än humorn. Och det skulle jag vilja säga är egentligen det enda som skiljer den. Det är fortfarande handkamera, det är fortfarande videoteknik, det är fortfarande en viss improvisationsmetod involverad fast det finns ett manus. Och ja. Fan, jag märker för stel intervju det blir. Jag känner mig så seriös när jag står här och pratar. Seriösa frågor, så här liksom. Nej, men det är lugnt. Det bara kändes så humorbefriat. Det kunde vara kul att ha lite lättsammare stil. Ja, man kan. Ja, men då säger jag så här. Vad är det med dig och ondska då? Ja, men det är så jävla kul ju. Ja. Det är roligt med ondska.
Tycker inte alla om ondska. Det är någon som säger everyone loves a bad guy. Man gillar, någonstans så gillar man ju den där. Varsågod! Fan, släpp henne då! Ja, bra! Tack! Vi har den, vi har den. Nej, men i den här scenen där du inte har sett när Morgan klättrar över, över Lina, så finns det en scen där, där Morgans på ett digital väg Morgans rektum öppnas till ett stort hål och det rinner ut en svart sånt här gegg som har varit med tidigare och rinner ner lite över hennes kläder här, över Lina när hon ligger på golvet. Så ska vi ha bara en statisk närbild på när det här droppar ner på hennes byxben. Ta typ 2 sekunder. Är det jag som får det på mig? Du får det på den, visst, det är när du ligger här och han striper dig. Så är det en liten närbild att det kommer lite på ditt ben här. Nej, hade du tänkt att hålla det här hemligt? Nej, det var inte så hemligt, men det har ju så utvecklats lite grann, så vi har haft en diskussionen. Och sen tänkte jag, ja men det är ju enkelt, kan vi ta nu, det är bara en liten bild här, tänkte jag. Det tar vi. Men det är så svårt att förklara för skådisarna, ska de där motivation, men vad i helvete, liksom, kan du vara snäll och motivera det du sysslar med nu? Jag vill gärna slippa det, så att det var därför jag höll det hemligt så länge. Nej, jag har ifrågasatt inte det här. Nej, men det är skönt. Men det är väldigt spännande när du håller det hemligt. Ja, det förstår jag. Och det är alltid trevligt. Det går väldigt snabbt. Allting händer på plats, känns det som. Och tillåtande. Och så har vi väldigt kul. Han är väldigt kul. Det är en sorts utomjordisk materia som rinner ur ett vilddjurs rektum. Och det här silvriga vi ska blanda i nu, det är det som ger den där lilla extra overkliga touchen. Att det kommer vi dra upp sen i postproduktionen, att glittret kommer att synas lite bättre. Så, yes. Gegga runt den här. Vi filmar alla repetitioner. Eller inte ens repetitioner, det är tagningar som växer scenen där. Och det är inga omringningar eller någonting. Vi bara kör hela tiden. Men du vet när du gör det så drar den runt lite så här, du vet. För att han rör ju sig fram och tillbaka. Det här tror jag skulle kunna påverka om mig. Om jag sitter still då? Negativt. Jag kan tänka mig att jag kommer drömma om vad jag drömmer om faktiskt. Runt, du vet. Runt i en cirkel typ så här. Någonting fram och tillbaka. Jag kom på det nu när Lina sa det och sånt där. När vi spelat in den ena scenen efter den andra. Jag fick jag stryk i den här scenen och så fick jag stryk i den här scenen. Jag sitter och skrivit den här skiten. Jag har ingen aning. Jag blev helt chockad. Det har blivit mycket av den varan. För alla dialogscenerna har kommit rätt mycket på raken. Och så kom alla våldscenerna efter varandra. Blev det så påtagligt. Så här såg det ett effektmanus ut. Jag hade en 5 i bild. Men jag ritar så här. Det är skandal alltså. Men jag förstår vad det innebär. Det här kommer bli skitbra. Nu gör vi det på riktigt. Mm. Är det okej om jag förblir sittandes? Ja, jag tycker det är bra. Jag tycker det är jättebra. Men det här med blod och grejer då? Du brukar inte jobba med sånt. Nej, inte så ofta. Så det ska bli kul att göra lite blod. Jag har bara gjort det några gånger förut. Men nu ska det alltså vara ett knivmord i den här scenen. Så det ser jag fram emot. Man spottar ut så det kommer ut, du vet, i munnen lite grann. Istället för att låta det rinna liksom. Lite bubblar. Jag kan inte säga, jag kan inte berätta hur jag gör liksom. Men det är så här att man okej. Okay. Försök. Vänta fan också. Den rullar. Den tar lite problem. Nu är den igång rullar. Och är Martin beredd? Ja. Och sen så på hans cue. Varsågod. Gapa. Varsågod. Ja. Jag tar här några stycken. Så. Du behöver inte. Ja, du kan ta till det. Alltså det går bort. Ja, jag vet. Jag vill bara göra det så snabbt som möjligt innan det hela. Ta till vatten så det är grunt.
Svårigheten är med det är ju att vi ska försöka dölja så mycket av det vi effektmässigt har applicerat. Och hur mycket vi kan ta bort digitalt och så vidare. Det är ju det som är lite utmaningen. Sen är det alltid jobbigt att arbeta med vätska eftersom man vet aldrig hur den beter sig när den väl är igång i rörelsen. Man vet aldrig var det rinner och man vet aldrig sådär. Så att det är det som är lite frustrerande. Gud, vi har 30 minuter kvar på bandet. Det är skitbra. Det fixar jag. Ja, för fan. Nu är jag inte orolig längre. 30 minuter. Får se om du har något. 30 minuter. Bara splatter. Ja. Så. Tack. Nu kommer du komma fram lite. Så det här har jag lagt tjockt. Det är ungefär där hålet är. Och sen kan det hända att... Men den ska kan in i hålet också, eller? Ja, det kan jag göra. Det känns kanske... Det är bra, hur kan jag göra? Så vi kör denna här. Och sen direkt efter vi har tagit detta här. Och du vridit lite sådär. Du kan vrida alltså, lite nätt sådär liksom, utan att skada igen. Så vill jag ta blod ur Jennys mun efter detta. Alltså typ i samma tagning efter. Jag tar detta här nu. Sen utan att vi, alltså det, utan att vi bryter och springer iväg så får du blod i munnen. För att vi har så mycket blod här så att det kommer att röka. Så att så ni skakar liksom lite båda två. Är ni redo? Mm. Varsågoda! Den här filmen är så väldigt speciell. Så jag känner att det skulle verkligen kunna bli antingen eller. Vilket ju också självklart är frestande med att det finns så många lager i den här filmen och man kan tolka den på så många olika sätt. Jag har läst manuset jättemånga gånger och jag har hittat min tolkning av den. Men jag är inte alls säker på att det är så andra kommer att tolka den. Men för mig så betyder den någonting. Sätt dig. Jag plåtar filmen själv, jag regisserar och producerar och är inspelningsledare och tar ljudet. Och så att det blir väldigt mycket samtidigt. Så att ibland så kan det bli lite skavanker. Man kan ta koll på allt. Och man ska ringa skådespelarna dagen innan, man ska ha koll och man ska organisera. Och sen så är det lunchen. Och det är mycket som man gör. Jo, men just nu står det mer på spel. Det är, liksom, det är fler inspelningsplatser och det är fler folk samtidigt. Så att tidigare har man ju tagit lite lugnt liksom. Så ska vi ses på lördag och filma lite. Filmar man inte då så ska man filma nästa helg och sådär. Så att det har varit ganska lugnt. Man har inte haft den pressen heller att nu har vi en deadline, nu ska det bli färdigt. Utan det här kan man hålla på med länge som helst tills man är färdig. Det är mycket det. Och sen är ju projektet mer ambitiöst. Det är ju fler och mer avancerade inspelningsplatser. Vi börjar från början, från första hugget, för vi ser inte hur långt det har gått på Jenny. Alltså, så att vi håller kvar på Lina från början. Liksom. Mm. Att du stirrar på henne när du hugger, och så kan du till och med säga din replik också, tack. Jaha, okej, okay, replik också. Kan till och med ta den. Då får ni som står bakom Lina nu flytta er. Ditt varumärke är ju lite grann att göra väldigt lågbudgetgrejer sådär. Mm. Är du inte rädd för att liksom en eventuell framgång med en längre film skulle innebära att du på något sätt får lägga det åt sidan? Nej, det tror jag inte. Jag tror det är rätt lugnt. Det, man kommer alltid fortsätta och göra sina egna typer av filmer. Jag vet inte, jag har alltid haft friheten att göra precis som jag vill. Så att om man skulle bli för... blivit impressad i ett hörn och kompromissa för mycket så kanske man skulle tappa lusten, jag vet inte. Det har ju inte hänt så att jag kan ju inte, det är lite svårt för mig att spekulera att om detta hände så att nej, jag bara kör på. Nu har vi det. Varsågod. Tack! Jag vill igen, du och jag äter ju samma sak. Så jag tror att du får fråga honom för att det blir bara... Det får man inte höra sanningen.
Nej, det var inte. Alla är inte i Botala. Nej. Jag har inte testat det här.